Stig på åtta plats, var officer, kom in i Stockholms slott. Jag har någonting att säga er, det har ni nog förstått. Jag kommer att besvara era frågor om en stund, men först så ska ni lyssna på er kung. Mörka moln på himmelen syns skymta utanför. Ja, denna politik som förs, den sondrar och förstör. Och det är min plikt, min skyldighet att detta ändra på. Jag tänker inte stå här och se på. Ett ord skrivet i blod. Revolution. Av allra högsta rang. Ni har styrkan att förgöra eller skydda detta land. Så därför vill jag veta, vem är för, vem är emot, att under mig er konung kämpa med ert blod. Och just nu som jag talar, så faller Svea bort. Det sker under vår officer, sprängportens försorg. Och Kristianstads alla trupper, de har låtit mig förstå att de är uppställda och redo att mot Stockholm gå. Ett ord skrivet i blod. Revolution. Revolution, därför mina herrar har jag samlat er här. Revolution, för att kunna veta om ni mig tror det tyvärr. Vad tysta ni är. Ett svar jag begär. Vad tysta ni är. Vi följer er vart ni än går vi följer. Vi vågar både liv och blod, om ni än så går under. Vi tror på er, vår konung, och vår konung vi tror. Vi ställer oss ut i er värld, och ge åt er en stor redom. Skrivet i blod. Knyt en bindel runt er arm, låt den lysa vit. Ja, det är tecknet på vem som är vem och vem som är bandit. Och ladda era vapen, ladda dem med skarpa skott. Låt stridsropen eka mot dem som sköter.